Jaha. Klockan är 14.30, så det är dags för seminarium om kommunsammanslagningar och kommunernas framtid i Sverige. Innan vi sätter igång med seminariet så ska jag informera om GDPR-reglerna. Det är så modernt nu. Och det ni behöver veta är att det här kommer att spelas in. Det kommer att fotograferas och livesändas. Och vill man inte vara med då på detta så ska man hålla sig lite undan från bildkanten. För det man säger här kan användas mot den senare helt enkelt. Och det vill man naturligtvis undvika eventuellt. Idag ska vi då som sagt prata om framtidens kommuner. Färre eller värre har vi satt som rubrik. Första frågan är kanske varför en handelskammare bryr sig om detta. Jo, det beror ju på att vi är intresserade av att vi ska ha ett administrativt system i Sverige som är bra för näringslivet, som är enkelt, som går att förstå, som man kan ha en dialog med och som så att säga främjar tillväxtförutsättningarna för näringslivet. Och då är det ju så att kommunsektorn, särskilt om man med det också inbegriper det landstingskommunala, alltså dagens regioner, är en otroligt stor del av svensk offentlig sektor. Och alla företag har i någon mening någon gång under sin existens en kontakt eller flera kontakter med detta. Om man till exempel ska göra en investering som innefattar byggnader så måste man ju ha bygglov exempelvis. Om man då tar Skåne som ett exempel, nu finns ju Sydsvenska handelskammaren på flera ställen i Skåne. Men om vi tar Skåne så finns det 33 kommuner där. Det finns alltså 33 byggnadsnämnder, det finns 3 fritidsnämnder och så vidare. Och frågan är om det är rätt sätt att gå vidare. Kanske i synnerhet mot bakgrund av att vi har gjort olika försök att skapa större regioner och det har gått så där kan vi väl sammanfatta. Så då är det kanske bra att vi tittar på den kommunala sektorn. Programmet blir så här att vi ska nu be Pernilla Johansson som chefekonom på Sydsvenska handelskammaren att komma och visa lite grann av den analys som vi gör vad gäller så att säga, de ekonomiska förutsättningarna för kommuner idag. Vi har lite intressanta kartbilder som visar hur integrationen utvecklas ekonomiskt. Och sen kommer vi be Niklas Karlsson som är helt enkelt är utredningsordförande, den parlamentariska kommunutredningen. Och han kommer också prata en stund och berätta om utredningen, vad den innehåller och dess process. Och sen kommer vi be Johan Westman som är vd på Öresundsinstitutet att ge en kort blixtbelysning av hur det har gått i Danmark. För där har man ju gjort detta. Danskarna har ju lite en annan process. I Sverige har vi inte nästan att vi sammanträder tills folk blir trötta och sen när alla är överens eller väldigt trötta så gör vi saker. I Danmark så kör man ju liksom mer på och sen korrigerar man efteråt. Och Danmark har de just gjort detta. De har ju gjort en rejäl kommunreform och de håller dessutom på att diskutera detta nu också. Det är helt aktuellt i Danmark att se över det här ytterligare en gång. Så med det så kan vi väl helt enkelt be Pernilla Johansson under smattrande applåder äntra scenen. Tack för det. Visste ni att i vissa kommuner så är det mer än 80% av de totala löneinkomsterna som kommer från arbete i andra kommuner? Och det är det jag tänkte ta som utgångspunkt här, den ekonomiska sammanflätning som vi ser mellan kommuner. Alltså titta på det här med framtidens kommuner ur ett tillväxtperspektiv eller ett näringslivsperspektiv. En trend som vi ser i Sverige och i andra länder det är att arbetsmarknadsregionerna, de lokala arbetsmarknadsregionerna, alltså inom vilka folk bor och pendlar, de blir färre och större. I början av 70-talet hade vi ungefär 190 sådana här arbetsmarknadsregioner i Sverige. Idag är de ungefär en tredjedel, alltså 60-70 regioner beroende lite på hur man räknar. Sådär. Och det illustreras här med så kallade FA-regioner enligt Tillväxtverket. Vi får större lokala arbetsmarknader. Och den största i Sverige, Stockholms-Solna, den består av 36 kommuner som då utgör en gemensam arbetsmarknad. En annan trend som sker
kanske inom arbetsmarknaderna, det är att vi ser en ökad koncentration av var jobben växer för någonstans. Det här är en bild som visar Kalmar län. Ju större bubbla, desto mer jobbtillväxt i privata näringslivet de senaste åren. Och en liten prick betyder i princip ingen sysselsättningstillväxt eller fallande sysselsättningstillväxt. Och här syns det tydligt att det finns vissa kommuner i Kalmar län som har en hög jobbtillväxt medan andra inte har det. Vi ser alltså en ökad koncentration eller egentligen urbanisering av jobben. Och det pågår i flera regioner. Jag tog Kalmar som exempel för att visa att det inte bara är i storstadsregionerna utan det sker i många regioner i Sverige att vi ser den här urbaniseringen av jobben. Det blir som en arbetsdelning mellan kommuner. Vissa är mer skedde jobbtillväxt och vissa är mer boendeintensiva kommuner. Ett annat sätt att titta på det här hur kommuner är sammanflätade, det är att titta på löneinkomster. Och detta är exempel från Skåne, skånska kommuner. Och här illustreras var invånarna i respektive kommun tjänar sina löneinkomster. Ljusare kommuner eller ljusare blå här, då är det en stor andel som tjänas utanför den egna kommunen och mörkare blå, då är det mer inom den egna kommunen. Och det den visar är att i 25 av Skånes 33 kommuner så tjänar mer än hälften av löneinkomsterna tjänas in i andra kommuner. Så det är väldigt tydligt hur ekonomiskt sammanflätade kommuner är, att löneinkomsterna korsar kommungränserna. För att återkoppla till det här som jag sa inledningsvis med mer än 80%. Lomma kommun i Skåne är ett exempel på en kommun där 87% av löneinkomsterna i kommunen för invånarna i kommunen tjänas genom arbete i andra kommuner. Framförallt Malmö och Lund. Men det man ska komma ihåg här då, det är ju att det är ett ömsesidigt beroende. Invånare i Lomma kommun är beroende av att det växer jobb, arbetstillfällen i andra kommuner. Malmö och Lund kommun i det här fallet är beroende av att det finns andra kommuner där det finns bra boendemiljöer, barnomsorg och så vidare. För att den kompetens som man behöver i de kommunerna också ska kunna bo inom arbetsmarknadsregionen. Så det är ett ömsesidigt beroende här illustrerat med Lomma kommun. Men löneinkomsterna kostar inte bara kommungränser utan också landsgränser. Om vi tittar på Malmö kommun så Malmöbornas löneinkomster kommer framförallt från arbete i Malmö kommun, 65%. Men näst störst eller därefter kommer Danmark. Så Malmöbornas löneinkomster kommer 10% från arbete i Danmark. Och det är lite mer än från arbete i Lund som utgör 9%. Så det är väldigt tydligt att det inte bara integreras över kommungränser också, utan också över landsgränser. Så för att avsluta det här då, vad betyder detta? Jo, det betyder också att frågor då som rör arbetsmarknad och tillväxt, de är gränsöverskridande. Det spelar inte bara roll för Malmö kommun eller Stockholm kommun eller Kiruna kommun vad som händer inom kommunens gränser, utan det spelar också roll vad som händer i andra kommuner. Och det finns ett antal politikområden, exempelvis bostäder, utbildning som är kommunöverskridande. Och vår slutsats av den här analysen, när man ser hur sammanflätade kommunerna är, det är ju att det inte bara är arbetsmarknadsregioner så att säga som är färre och behöver bli större, utan det gäller ju då också kommunerna. Tack så mycket. Tack så mycket, Pernilla. Kan du kort säga någonting? Vi såg där att i Kalmar län så är det ett par orter som står för all jobbtillväxten. Hur var det i Skåne? Vad är Malmös andel idag av de skånska jobben? Vad det gäller nya, alltså skapa nya jobb? Om man tittar på nya jobb i privata näringslivet så står Malmö kommun för mer än hälften av jobbtillväxten de senaste åren. Så där sker ju också en tydlig koncentration. Och vad beror det på att det är vissa städer som står för fiolerna så att säga, vad gäller jobbtillväxten? Ja, vi ser ju en tydlig trend kring
de branscher som växer fram, att man behöver vara nära andra. Det är mycket företagstjänster till exempel som växer. Du behöver vara nära andra företag som växer. Det är mycket kunskapsintensiva tjänster som också mer koncentreras helt enkelt. Så det är en slags urbanisering? Det är en slags urbanisering, ja. Okej, tack så mycket. Du återkommer sen, Pernilla. Och nu ska vi då börja med Niklas Karlsson. Också under applåder, OSK-applåder. Vilken... Så jag ska bara instrueras här i klickaren. Tekniken. Ja, välkommen. Tack så mycket, Per. Niklas. Tack. Jag skulle visa någon bild. Ja, och då ska vi se om det är det. Ja, så då. Där har du dina. Den. Jag fick instruktion och lyckades inte ändå. Okay. Tack för inbjudan. Per ställer först inledningsvis frågan varför en industri- och handelskammare ska bry sig om hur kommunerna organiserar det. Man skulle kunna vända på den här frågan och säga varför inte? Därför att det uppdrag som vi har i den parlamentariska kommittén som funderar på hur kommunerna ska kunna stärka sin kapacitet i framtiden handlar i grunden om hur vi ska kunna värna den nationella likvärdigheten förenat med ett kommunalt självstyre. Oavsett var man bor i landet så ska det finnas en nationell likvärdighet i välfärdsuppdraget. Och ska vi lyckas med det så är det inte bara ett uppdrag för politiken eller för kommunsverige. Det är en angelägenhet för oss alla, också för en industri- och handelskammare. Och därför var det ganska enkelt när Per hörde av sig och frågade om jag skulle, som ordförande i kommittén skulle kunna tänka mig att ställa upp på ett sånt här seminarium att svara självklart. Därför att de inspel och de här synpunkter som ni kommer, de är värdefulla för oss i vårt arbete och de kommer att betyda mycket. Jag ska på ett par minuter, men 5-10 ungefär, bara kort redovisa ingångsvärdena i den parlamentariska kommittén. Dels hur vi ser på utmaningar men också vilket uppdrag vi har. Nu funkar det. Vårt uppdrag ska levereras i oktober 2019 och redan i höstas så hade vi ett delbetänkande som handlade om generell avtalssamverkan. Vad vårt uppdrag inte handlar om det är att komma med förslag på verksamhetsutveckling. Det handlar i grunden om att stärka kapaciteten för att klara av de åtaganden man har idag. Och vi får inte lov att komma med några förslag som är kostnadsdrivande. Det här är alltså, ni förstår, det är Finansdepartementet som har tillsatt utredningen. Det är alltså ett kostnadsneutralt förslag vi måste komma med. Vad vi har gjort inledningsvis det är att försöka identifiera ett antal utmaningar som vårt samhälle och Sveriges kommuner står inför till följd av samhällsutmaningarna. Nu bytte inte den bild så. Det här är en bild som delvis bekräftar det som Pernilla redovisade. Den är ju ganska svår att se kanske, men den handlar om vad urbaniseringen innebär för vårt land och hur vi ser en regionförstoring. Idag är det så att mer än hälften av landets befolkning bor i de tre storstadslänen, Skåne, Västra Götaland och Stockholms län. Nära hälften av alla våra kommuner i vårt land har tappat befolkning sedan 70-talet. Och vi ser en urbaniseringstrend i hela landet. Alltså inte bara från de län utanför de tre storstadslänen till Malmöregionen, Göteborgsregionen och Stockholmsregionen. Utan även inom kommunerna ser man en urbaniseringstrend. Alltså man flyttar från den lilla orten till den lite större orten. Från den större orten till ett större län och så vidare. Trenden slår igenom hela vägen. Inte bara mellan län utan också mellan kommunerna. Det här innebär att vi också har demografiska utmaningar de kommande åren. Vi vet att vi har en medellivslängd som fortsätter att stiga och antalet äldre ökar. Detta kombinerat med urbaniseringstrenden innebär att de som flyttar från eller till storstadslänen, det är de som är i yrkesverksam ålder, ofta de yngre. Och kvar i kommunerna blir de som är lite äldre. Så vi har inte bara en försörjningskvot kvantitativt som innebär att vi allt färre ska försörja allt fler, utan vi ser dessutom att de utmaningarna är ännu större i de kommuner där man flyttar ifrån. Det innebär sin tur att vi har en tydlig polarisering mellan kommunerna. Jag hoppas ni ser den, men om ni tittar på bilden så ser ni att antalet kommuner som har liten befolkning under 5000, de har blivit fler. Samtidigt har de stora kommunerna också blivit fler. Så vi ser en trend där
där de små kommunerna blir något fler och de stora kommunerna också blir fler. Samtidigt som den demografiska utmaningen innebär att de ser helt olika ut i de här kommunerna. I de små kommunerna där är det en äldre befolkning. I de större kommunerna där har man en yngre befolkning. Detta är ju då utmaningarna som kan man säga huvudutmaningar. Det finns många utmaningar för att stärka kommunernas kapacitet i framtiden. Men detta är de två huvudutmaningar som kommittén identifierar. Vi har en minskande åldrande befolkning som ger bristande kapacitet i mindre kommuner. Vi har en urbanisering och vidgade funktionella regioner som innebär att kommundelningen inte svarar upp mot ett funktionellt regionperspektiv. Bland annat det som Pernilla var inne på. Det här är en liten sådär ögonblicksbild om man tittar på hur kommunsverige ser ut idag. Lilla Bjurholm och Sorsele kommuner, de har 2,500 invånare. Stockholms stad, de har nästan 1 miljon invånare. I Kiruna så har man en yta på 19 000 kvadratkilometer till Lilla Sundbyberg ytmässigt som har 9 kvadratkilometer. Och sen tittar man på tätortsgraden. I Lilla Berg har man 39% tätortsgrad till Stockholm där det naturligtvis är 100. Och så ser det ut. Genomsnittlig köpeskilling för småhus i Sorsele på 2,500 invånare är den genomsnittliga köpeskillingen för en villa 307 000 kronor. I Danderyd får ni betala 10 miljoner för motsvarande villa. Det är så vårt land ser ut nu. Samtidigt ska vi upprätthålla den nationella likvärdigheten. Det är klart att utmaningarna är inte bara stora utan de ser också olika ut i olika delar av landet. Vi har då satt oss ner i kommittén och funderat på vad innebär detta? Vilka förslag på lösningar kan vi se? Kan vi tänka oss? Vilka frågor behöver vi fördjupa oss i? Ja, det ena är kommunal samverkan och där har utredningen redan lämnat ett förslag. Mycket kort kan man säga att generell avtalssamverkan mellan kommuner innebär att man numera ska kunna upprätta civilrättsliga avtal mellan kommunerna. En kommun ska kunna utföra en tjänst åt en annan. Det har man inte kunnat tidigare därför att kommunallagen har begränsat detta. Det är någonting som har efterfrågats av kommunsverige under ganska lång tid. Och för att på något sätt sätta utredningen i perspektiv kan man säga att när vi studerar tidigare statliga utredningar som har berört kommuners kapacitet bakåt i tiden kan vi notera att första gången generell avtalssamverkan börjar diskuteras är i början på 90-talet. Alltså drygt 25 år senare så är man mogen att ta steget till generell avtalssamverkan. Nu ska ni inte säga det som ett försvar för den här utredningen att vi inte ska komma med fram med några förslag, för det ska vi naturligtvis göra. Men man måste förstå att det många gånger är långa ledtider och det behöver mycket tankeverksamhet. Sen kommer frågan om kommunsammanslagning. Jag ska komma in på det strax efter, så jag hoppar över den nu. Men sen kan man prata om generell förändring av uppgifter. Alltså är det så att vissa uppgifter som kommuner utför idag skulle kunna utföras av någon annan, regional eller statlig nivå? Eller är det så, om man vänder på det, att det finns vissa regionala och statliga uppgifter som kommunerna skulle kunna utföra idag? Asymmetrisk ansvarsfördelning, ja, det handlar egentligen om att vi skulle gå tillbaka till en kommunstruktur som vi hade innan kommunreformerna på 50 eller på enhetskommunerna som infördes på 60- och 70-talen. Vad man då gjorde var att man bildade enhetskommuner där man sa att alla kommuner har samma uppdrag. Innan dess så hade vi ju landsortskommuner, köpingar och städer och de hade lite olika uppdrag. Och det är klart, det kan man fundera på, ska vi ha en asymmetri i Sveriges kommunstruktur framöver? Och sen finns det naturligtvis andra tänkbara åtgärder. Just nu diskuteras ju digitalisering som många av er säkert känner till som en möjlig åtgärd för att kunna stärka kommunernas kapacitet. Utan att föregripa det år vi har framför oss så tror jag att jag kan tala för hela kommittén när jag säger att vi kommer sannolikt att landa i slutsatser där man kommer behöva olika lösningar för olika kommuner. Det finns inte ett Alexanderhugg som löser alla de utmaningar som finns i hela vårt land därför att de ser så olika ut. Och dessutom har kommittén möjlighet att föreslå försöksverksamhet. Ja, är det då dags för en kommunreform? Ja, jag antar att Per återkommer till det i diskussionen. Och jag vet att
det här är lite grann som går på väldigt tunn is eller sticka armen i ett getingbo, för att det här kan vara väldigt känsliga frågor. Men om vi så här inledningsvis, vi har trots allt ett helt år på oss framöver, gemensamt kan få föra lite intellektuella resonemang, så kan man säga att ja, kommunsammanslagningar kan man inte utesluta. Det som är det stora utmaningen är att i de delar av landet där kommunsammanslagningar skulle fungera, där är behovet inte särskilt stort. Och där behovet är lite större, ja, där är förutsättningar att slå ihop kommuner, det är lite mindre. En av ledamöterna i kommittén, Anna Hövenmark, kommer från Jokkmokk. Jokkmokk är till ytan lika stort som Skåne, Blekinge och Halland tillsammans. Och där bor 5000 invånare. Det är klart att slå ihop den kommunen med Gällivare kommun som till ytan är ungefär lika stor, där det bor 8000 invånare, kanske inte stärker deras kapacitet. Men i den delen av landet där jag kommer från, som Per nämnde, Skåne, 10 gånger 10 mil, 33 kommuner. Ja, där skulle kunna finnas förutsättningar för kommunsammanslagningar. Men det behovet är kanske inte lika stort. Va? Så att, ja, vi bör nog fundera på det där. Och jag tror att ska man ta de här stegen i den riktningen att slå ihop kommuner, så tror jag man ska börja med försök. Och att man ska göra det på frivillig väg. Och där tror jag att just det här med generell avtalsamverkan kan vara den första stegen i den riktningen. Dessutom ska man säga, för jag vet att Johan ska säga något kort sen om den danska processen, ska man veta att när man har gjort kommunförändringar i Norge, i Finland och i Danmark, så är det utifrån lite andra förutsättningarna. De kommunerna är betydligt mindre än svenska kommuner idag. Dessutom är det så att de kommunerna också har hälsovården under sitt ansvarsområde. Det har inte Sverige. Och dessutom när det gäller just Danmark, så är det så att när man gjorde den kommunförändringen för 10 år sedan drygt, så förde man dessutom uppgifter från amtskommunerna och staten till kommunerna. Så den kommunförändring Danmark gjorde för 10 år sedan liknar i större utsträckning den kommunförändring vi gjorde i Sverige på 70-talet än det som vi håller på med nu i den parlamentariska utredningen. Den ska jag lämna. Ja, det där har jag egentligen redan nämnt. Man kan säga så här, erfarenheterna från Danmark, det kommer Johan redovisa, det är att vi kanske inte kan hitta några ekonomiska fördelar med att slå samman kommuner. Men däremot så kan det vara sånt att det stärker kommunernas robusthet och att det skapar, låt oss kalla det, utvecklingskraft. Och bara det skulle kunna vara en viktig förutsättning för att kommunerna på sikt ska kunna klara av att stärka sin kapacitet och klara av sina åtaganden. Vi sitter nu och diskuterar olika förslag. De här får ni inte ta för hårt, därför att en del är lite känsligare än andra. Men man skulle kunna resonera om arbetsmarknadspolitiken, som många gånger har en lokal logik. Gymnasieskolan är idag, skulle kunna organiseras på ett annat sätt. Räddningstjänsten ser vi ju idag att det arbetas mycket i kommunalförbund. Kanske har en logik som går utanför kommunerna som det ser ut idag. Fysisk planering, inte i bemärkelsen att man ska ta planmonopolet från kommunerna. Det är ju en av de viktigaste sakerna för kommunsektorn, planmonopol och beskattningsrätten. Va? Men att man kanske ändå ska ha tvingande regler för att den fysiska planeringen också ska ske på regional nivå. Och där har ju Region Skåne och Stockholm nu fått ett särskilt ansvar. Det kanske är så att vi ska ta ytterligare steg just i den riktningen. Kollektivtrafiken, sjukvården med fokus på primärvård skulle kunna vara sådana saker. Avslutningsvis, vi vet att förhoppningarna på utredningen är väldigt stora. Vi vet också att problemen och utmaningarna vi står inför är uppenbara. Kommer det krävas strukturella åtgärder? Svaret på det är ja, på sikt kommer det att göra det. Men förmodligen är det då så att samma förändringar är inte lämpliga överallt. Så ett koppel av åtgärder, eller en palett av åtgärder, är nog det som utredningen så småningom kommer att hamna i, utan att föregripa den allt för mycket. Och för att påminna oss om vad vi sysslar med, så kan man naturligtvis alltid fundera på var man ska dra strecken och hur boxarna ska se ut. Det är inte det som är utmaningen. Det där är funktioner. Det är medel för att vi ska kunna upprätthålla den nationella likvärdigheten, för att kunna leverera bra och likvärdig välfärd till oss som bor i alla kommuner i vårt land. Okay. Tack. Tack.
kort Niklas, hur får man kontakt med er i utredningen om man har förslag, idéer, tankar? Man tar kontakt antingen med mig eller med sekretariatet. Och det kan skicka man en mail bara mail, och sådana absolut. Enkla grejer. Ja. Jättebra. Och både stort och smått. Både allting. Ja. Då har du det. Kör på. Tack. Ska vi be Johan också? Johan Westman, vd i Öresundsinstitutet. En quick... Ja, applåd såklart. En quick take på den danska utvecklingen. Du säger just quick take, och det är väl lite det som är den danska modellen, lite hurtigare beslutstagning än vad vi har i Sverige. Tittar man tillbaka har Danmark haft i omgång under flera hundra år faktiskt sammanslagningar. En stor skedde på 70-talet och den senaste strukturreformen 2007. Den som var politiken bakom den senaste strukturreformen, det är dagens danska statsminister Lars Løkke Rasmussen, som då var inrikesminister och hade förmåga att ha ganska tuffa förhandlingsnypor och få ihop Danmark på ganska kort tid. 271 danska kommuner blev till 98 kommuner. 14 län eller amter, som man sa, blev till 5 danska regioner. Och Danmark har idag endast 7 kommuner som har under 20 000 invånare. Och vi i Sverige har väl 170 ungefär som har under 20 000 invånare. Och 20 000 är den gräns som pekas ut idag som den här nivån där man har mer optimalt ekonomiskt underlag. Och då är en första grundfråga, hur gick den här reformen? Man har börjat utvärdera den. Och ekonomiskt så är den stora rubriken noll. Det har alltså inte sparat pengar, men det har gjort andra effekter. Man har sparat pengar på administration, att slå samman kommuner, färre politiker, färre sekretariat. Men administrationen i en kommun är ju faktiskt en ganska liten del av verksamhetens kostnader. Det har varit på sociala området, äldreomsorg, skola, har det inte varit de besparingarna. Men vad man däremot pekar på är vad som har hänt är att politiken har blivit starkare. Man har haft mer beslutskraft, bättre förmåga, man har blivit mer professionell, man har kunnat rekrytera starkare kommunkanslier helt enkelt. Det är styrkan. Den stora svagheten är att den demokratiska närheten har försämrats. Alltinget gjorde en research bland 9 stycken ledande kommunforskare i Danmark. 5 sa att det var en succé med kommunreformen. 4 sa att det var absolut ingen succé. Men 7 av de 9 kommer var ense om att närdemokratin hade försämrats. Och man var ganska ense just om att beslutskraften hade ökat. Det var en väldigt, väldigt stor skillnad i upplägget. Det har också skett andra förändringar. Danska Arbetsförmedlingen omvandlades till kommunala jobbcentra. Det har förts ner. Men man ska då också veta att i Danmark så finns det en problem med jobbcentra. De jobbar väldigt mycket inom respektive kommungräns. Och vi hörde Pernille som pratade om hur mycket arbetsmarknaden går långt över kommungränserna. Det är en utmaning man har i Danmark, att man är lite ineffektiv när jobbcentra har en kommungräns att jobba inom. Nu står vi här i Öresundshuset idag. Öresund i Danmark är Greater Copenhagen-samarbetet, Greater Copenhagen and Skåne Committee. Och där påverkas man av nästa stora förändring i dansk struktur. Det är så att Danmark har ju då sedan den här strukturreformen 5 stycken regioner. Det är regioner, och i Öresundsregionen är då Region Själland och Region Huvudstaden som är de 2 samarbetspartner i Greater Copenhagen och Region Skåne på andra sidan. Det är de här 3 som betalar samarbetet. Sen är de 79 kommunerna på Själland och i Skåne medlemmar, men de betalar inte kostnader för det här samarbetet. Nu har man enats väldigt snabbt i våras i maj. Regeringen, den borgerliga danska regeringen och Dansk Folkeparti, om att göra om det så kallade erhvervsfremmesystemet, alltså näringslivsfrämjandet i Danmark. Man vill plocka bort hela ansvaret och hela budgeten från de danska regionerna. Och man för över det på en ny världsfrämjestyrelse som får pengarna. Och man ska jobba kommunalt så att man flyttar ner det närmare företagen, närmare invånarna. Det gör att titta på den gränsregionala frågan här, vi som samarbetar. Så det här är ett stort inrikesbeslut det handlar om för att få ett effektivare Danmark. Men det påverkar tyska gränsen och det påverkar svenska gränsen, där pengarna nu ska flyttas om från regioner
till stat och kommuner. Så att just nu pratar vi politiskt om Öresundssamarbete eller Greater Copenhagen-samarbete, så är det oro från svensk och dansk sida. Hur kommer det finansieras? Hur kommer det se ut? För att man har gjort en så här snabb förändring. Alltså 3 år efter att vi bildade Greater Copenhagen så måste det på något sätt ombildas igen. Och där har vi takten i det danska jämfört med det svenska. Danmark har också en förmåga att ta till ganska drastiska lösningar för att skapa lite av den förändringen som du pratar om här när ni tittar på kommittén. Man har till exempel tittat i utredningar på att kanske riva 100 000 tomma bostäder i Danmark och ta bort hela byar för att skapa bättre fungerande centra ute i landsbygden. Alltså skapa en struktur där man får betalt för att flytta från vissa hus och man väljer ut vad är de nya bycentra som ska finnas ute på landsbygden. Så att det finns en vilja att jobba på ett annat drastiskt sätt och det kan komma ganska snabba beslut. Som avslutning kan jag säga då att vi pratar mycket också om urbanisering. Den här reformen har drivit på urbaniseringen i Danmark i en slutsats forskarna gjort. Så att man ska vara medveten om när man pratar om den här utredningen. Det är inte så att det bara sker för att vi har en urbanisering. Så det här beslut påverkar också tempotiden och kan förstärka den. Det är också en dansk slutsats. Men summering kan man säga att den förändrar styrmetoderna. Skapar ett starkare samhälle, men vi ska inte överdriva de ekonomiska vinsterna. Alltså det är mer komplex verklighet och det var du inne på i föredraget också, att man ser olika behov. Det handlar om framtida utveckling, kanske inte om att spara pengar. Okej, tack. Tack så mycket Johan. Tack. Ska vi med Niklas och Pernilla komma upp också? Vi har 15 minuter på oss här nu och nu har vi fått bakgrunder här, nu ska vi bena ut de svåra frågorna. Och en fråga som jag tror alla tänker när man hör om kommunreformer, både i Danmark och Sverige, det är ju att vi har gjort försök i Sverige med regionreformer. Och man kan väl egentligen säga att de har havererat. Och då kan det vara intressant att se, är det någonting som talar emot att det blir någonting i kommuner eller tvärtom någonting som talar för att vi måste göra någonting i kommunerna? Därför att vi måste göra någonting och går det inte så att säga i karusellerna får man göra det i gungorna, Niklas? Jo, vi behöver göra någonting, absolut. Så är det ju. Det är ju hela vårt uppdrag. Och när man börjar titta på hur det ser ut runt om i landet så är ju det otvetydigt så att vi kommer behöva göra strukturella åtgärder för att klara av stärka kommunernas kapacitet. Erfarenheten från regionreformerna eller försöken regionformer är väl snarare att det visar hur oerhört svårt och känsligt det är. Och det handlar om en balansgång därför att det är klart att man kan säga att å ena sidan handlar det om frivillighet. Men erfarenheten när vi gör det genom frivillighet är att då blir ofta det som kommer ut heterogent och man uppnår kanske inte alltid det som var tänkt. Då måste man kombinera med en viss mått av tvång. Och hur det ska se ut, det lämnar utredningen med varm hand över till nästa regering. Så enkelt kan det vara ibland. Pernilla? Nej, jag tänker på det här. Det finns ju ett alternativ till än att frivillighet eller tvång. Man kan ju också jobba med ekonomiska incitament att hitta sätt att göra det på frivillig väg, men att man då får någon form av, ja, hitta något sätt att göra det ekonomiskt positivt att faktiskt slå samman. Ja, vi har faktiskt exempel på i Sverige, för så gjorde man med högskolorna tidigare regeringen, alltså att man hade en fusionspremie helt enkelt, så mindre högskolor som slog samman sig fick helt mer stålar då. Ja, Johan? Men har ni tittat någonting på danska utvecklingen? För att man ser, där går det lite motsatt. Norge och Sverige tittar ändå ganska mycket på regional utveckling och stärkta regioner, inte minst på näringslivssidan. Danmark då har vi nu ett beslut om att minska på näringslivsutveckling på regional nivå och i Danmark är ju regionerna ifrågasatta om de ens kommer att överleva. Hur har ni sett på den frågan? Jo, det står i uttryckligen i direktiven också att vi ska titta på andra erfarenheter, både i Norden och resten av Europa. Och då har vi valt att avgränsa det i första hand till Norden därför att Norden är ganska likt oss. Vi gör ett antal fördjupningar, varav bland annat en just nordisk studie som Siv Sandberg på Åbo Akademi skriver fram. Och den kom faktiskt i förra veckan, den underlagsrapporten. Och den finns tillgänglig på vår hemsida nu för någon som vill läsa. Och där ser man de olika erfarenheterna. Jag presenterar lite grann av de erfarenheterna som finns i de andra länderna. Både när det gäller ekonomiska incitament, att det kan ha både sina för- och nackdelar. Både när det gäller frivillighet och tvång, att allt har sina för- och nackdelar.
Finns någon fördel om de nordiska länderna går i takt med varandra så man ser en större enhet över gränserna? Hur tänker du då? Om vi skapar strukturer som är väldigt olika. Så Norden, blir det... Norden, det blir rätta harmonisering, ja, med Norge, Finland, Danmark, om vi har liknande strukturer. Så att en hövding är en hövding med ungefär lika mycket fjädrar på sig. Ja. Så, alltså, även om de nordiska länderna är lika i grunden så är kommunstrukturerna väldigt olika, ja, faktiskt. Dels har man olika uppdrag. Vi har ju väldigt tydlig beskattningsrätt i Sverige. Har man inte någon annanstans på samma sätt. I Norge har man över 400 kommuner då. Vi har 290. De är väldigt små. Kommunerna i Norge, Danmark och Finland har hälsovården i sitt ansvarsområde eller inom sitt fögderi. Det har vi inte i Sverige. Så det finns både likheter och stora skillnader. Och någon, jag kan inte säga någon tendens till att man börjar närma sig varandra i kommunstrukturen. Men nu är jag lekman. Ja. Siv kan säkert svara på det bättre. Bra. Jag tänkte kort gå tillbaka till det där med skäl och att slå samman. Vi fick inte, vad har du någon åsikt om det här som Pernilla föreslog med incitament? Alltså, ja, att man belönar samarbeten. Ja. Dels belönar, kan staten tänka sig att göra det, tror jag? Ja, det, jag är inte staten, jag är utredare. Men du del, vi är alla en del av den, så vi kan ha åsikter. Ja, det kan vi ha. Nej, men alltså, jag tror att dels handlar det om att skapa ekonomiska incitament. Men det handlar också om att identifiera de som är direkt kontraproduktiva. Utan att bli för teknisk så har vi då ett utjämningssystem idag som är direkt kontraproduktivt om man slår ihop kommuner. Därför att efter ett visst antal år så får man mindre ekonomisk utjämning än vad man hade tidigare. Det finns alltså inga ekonomiska incitament att gå samman. Utan tvärtom, ja. Så man måste både identifiera de som är ett hinder men också fundera på de som kan bidra till processer i vissa riktningar. Så det finns ändå en sak som ni är lite på den här pucken ändå i utredningen? Alltså vi är inte inne och rotar i utjämningssystemet. Det finns en parallell utredning nu som tittar på kostnadsutjämningen. Och det är ju egentligen en liten del och den berör egentligen inte detta. Men det är klart, vi har ju i kommittén också resonerat om att vi har ena sidan direktiven som vi ska förhålla oss till. Men vi måste också kanske fundera på att våga spänna bågen och säga till vår uppdragsgivare att här finns ett antal frågor som inte ingår i vårt uppdrag men som ni som uppdragsgivare måste fundera på därför att de måste lösas. Och en av dem kan vara utjämningssystemet. Pernilla? Nej, jag tänker bara på det här med regioner och hur mycket ligger det i ett uppdrag att också titta på regioner och hur det ser ut där. Nej, men jag tänker att hur man organiserar kommunerna hänger ju ganska mycket också ihop med vilka ansvarsområden som finns på regional nivå. På uppgiftssidan. Ja. Nej, så vi får ju inte föreslå en ny verksamhetsutveckling, men vi har ju funderat på, vi sitter och diskuterar om det finns vissa uppgifter som ska föras uppåt eller neråt. Och där finns det vissa uppgifter då som kanske finns på regional nivå som skulle kunna stärka kommunernas kapacitet om de förs in inom den kommunala ansvarsportföljen. Det är klart vi funderar kring det. Men det är inte klart uttryckt i våra direktiv att vi får göra det. Så att där är vi också lite grann på gränsen och för lite diskussion om uppdragsgivare just nu. Ja, det ska man komma ihåg, en sån här utredning har ju så att säga direktiv och de måste man så att säga följa. Det är så spelet spelas. Om man tänker sig ett scenario nu då, för regionreformerna slutade ju i de svenska förslagen, att man ändå kan tänka sig reformer men de ska ske underifrån så man kan då slå upp sig. Så kan man ju tänka sig att vi kommer fram till något liknande vad gäller kommunerna då, man har lite incitament och så får kommunerna se om de kan förhandla fram en ny lösning. Om man ovanpå det dessutom inför något system, går tillbaka till det där, att det finns olika sorters städer med städer och köpingar, så kan vi ju gå mot ett Sverige som har sådär 4-5 olika sorters regioner och 2-3 sorters kommuner. Och vi får ett land som, De Gaulle pratade om att det är omöjligt att styra ett land med 400 ostar. Och vi får något liknande då i Sverige, va? Alltså en enorm mosaik av olika sorters strukturer som gör att det blir omöjligt nästan, till exempel om du ska etablera företag eller driva sån verksamhet, att orientera sig överhuvudtaget. Finns det inte risker med det här bottom-up-perspektivet? Att det leder till sån spretighet? Jo, det är klart det gör. Det är det enkla svaret. Ja. Och drar du någon slutsats av den risken? Eller vad? Alltså det är en fråga som egentligen går utom kommittén. Vi har ett väldigt smalt uppdrag att fundera på detta. Det är ju egentligen uppdragsgivaren som ska fundera på det. Men om man ska tillåta sig att göra det så tror jag att man måste... Alltså kommunutredningen är en del egentligen det som du säger är någonting mycket större.
som man måste fundera på. Därför att om vi nu föreslår åtgärder i viss riktning så kan det skapa utmaningar eller problem någon annanstans. Och det där helhetsperspektivet bör man nu fundera på. Och jag tror att efter kommunutredningen måste staten och regeringen fundera på att fortsätta det här arbetet. Vi kommer inte kunna svara på alla utmaningar som finns. Men vi kan bolla upp ett antal idéer eller utmaningar som man måste fortsätta diskutera kring. Och där kommer den frågan ofrånkomligen in. Självklart finns det plats för frågor från er som sitter och lyssnar också. Så fundera gärna på det. Det är ju det som är hela meningen med Almedalen, om jag förstått rätt. Notera den där. Innan vi släpper in det dock, så en sak till Johan och er andra också för den delen. Niklas, du träffar mycket danska politiker. Vad är skillnad? Alltså, varför blir det så stor skillnad när danska gör detta, när svenska gör detta? I Danmark är det verkligen pang. Nu kör vi. Och så liksom, om folk like it or not, nu faller bilarna, så kör man. Och i Sverige har vi väldigt svårt, vi kommer genast in på sånt som att det är identitetsproblem och det är känsligt och man ska ta det försiktigt. Vi är enormt sensitiva för, om de blir lite ledsen i ögat för att man gör någonting med gränser. Vad beror det på att vi har de här skillnaderna? Ja, men är det kultur eller är det våra förvaltningssystem eller vad är det? Ja, men det är nog kultur, tror jag, även ute i näringslivet. Mm. Att man i Danmark kan peka med hela handen och fatta ett snabbt beslut. Men som du heller noterade innan i morse, att det är också att man kan ångra sig ibland också. Så att det kan bli ganska snabba förändringar. Typ för se med Greater Copenhagen. Mm. Ett, tre år efter en stor vånda med Sverige har bildat det, så ändras danska förutsättningarna för det igen. Mm. För ett snabbt beslut. Så det är ju typiskt danskt att du får snabb beslutsprocess, men det kan ge biverkningar som man får ta tag i sen. Har ni alla någon filosofisk förnekning? Ja, ibland ska man våga sticka tillbaka, men jag tror också att vi i Sverige har mycket starkare kommun- och regionpolitiker än vad vi har i Danmark. Mm. Alltså, det är ju faktiskt på kommunal och regional nivå man har stoppat regionreformen. Mm. Det är ju inte staten som har ångrat sig. Okej, så i Sverige biter ifrån lite hårdare än i Danmark kanske? Ja, det är mer tuggmotstånd? Ja, det kan ju vara en förklaring. Och det behöver inte vara en nackdel, men det innebär att man måste hantera processen lite annorlunda. Mm. Ja. Men har ni något tidsperspektiv så att så här snabbt måste vi komma fram för att det ska kunna hjälpa mot de här problemen? Nej, det kan jag inte svara på. Det kan jag inte svara på. Men vi har ju en dansk röst här på första rad. Kan vi göra så att du pratar i den mikrofonen? Det kan jag göra. Nu säger du, Johan, att... Säg vad det heter. Jag heter Helle Alenius Pallesen och jag... var med i morse og sidder i styrelsen i Øresundsinstituttet. En af anledningerne til, at jeg tænker, at det kanskje er godt, som det er godt i Danmark, det er også, at faktisk lidt statsministeren, for han har en vældig, vældig lang kommunal baggrund. Han var vældig aktiv kommunalpolitiker, stærk kommunalpolitiker. Og skal jeg være, helt... Vi skal bytte. Okay. Jeg får også sige, at... det her med, at kommunerne og mange, de gnæller lidt, når nu vi diskuterer kommunesammenlægninger. Erfarenheder viser jo også, at efter nogle år, så er man egentlig vældig nøjt med at være i en lidt større kommune. Og jeg tænker jo også på nu sådan som handelskammeret og næringslivet. De fleste, de vil jo helst jobbe i en kommune, hvor der er lidt folk. Ingen vil jo jobbe i en kommune med 5.000 indvånere. Alle vil jobbe i en med 20.000 eller flere. Så altså, de knæler, og det tager et halvt år, et helt år. Men så bliver det en del af den nye identitet at være i en større kommune. Og det ved sådan en som Lars Løkke Rasmussen faktisk godt. Okay. Så derfor så kører han også på. Okay, tak. Og det er en poeng faktisk, for at om man tittar på utredningen om danske kommuner, så har det blivit inte så många färre ansatte, men man har betydligt fler akademiker anställda som har höjt kompetensnivån bland tjänstemännen i kommunerna. Så, det, så att man ska titta bortom ekonomin, kanske på kvaliteten och innehållet. Men vad vi får höra här är ju egentligen att om man vågar ta steget och genomföra en sån här reform, så är det lite vågor i början. Men folk vänjer sig och skaffar snabbt nya identiteter, så kan man säga. Ja. Tror du det ligger i det svenska kynet också? Nej, det vill jag ska inte säga, men jag menar det finns ett motsatt exempel. Jag kommer från en ort utanför Landskrona, Lilla Härslöv, som blev en del av Landskrona kommun 1974. Ibland när jag åker hem på helgen till mina föräldrar och går på lokala idrottsföreningens fotbollsmatch, så hör jag ju den gamla generationen fortfarande prata om hur
lär bara det vara på Härsunds kommunstiva. Mm. Ja, det ja. Finns nog både och. Storlandskrona tar vi över. Vi har en fråga här, eller kommentar från publiken. Jag heter Britt-Louise Berntsson och kommer från Kronoberg och just från en mindre kommun då, Tingsryd. Och där skedde en kommunsammanslagning 1971. Och det har, precis som du Niklas berättar här, det är fortfarande ingen hel kommun. Den västra delen, det är ungefär 7 mil från ände till ände eller så. Den västra delen vet inte mycket om den östra delen och den vill framförallt inte veta någonting av centralorten därför att man förlorade sitt köpingstatus och så vidare, även om man fick en muta. Så jag är väldigt glad över dina... jag är inflyttad förresten, så jag var inte med på den tiden, men jag ser ändå, vi lever i alltså verkningarna av detta. Man måste ha identiteten med sig när man ska göra det, och frivilligheten. Och jag är glad över att du säger det, att det ska ske, att det finns andra åtgärder som ni tittar på, och frivilligheten också. För det var precis det som vi också slogs för eller mot när det gällde att bli en stor region. För att man måste känna sig hemma där man betalar skatt, där man bidrar, så att säga. Så jättetack för att ni pratar om andra åtgärder och att ni också pratar frivillighet. Så är det. Tack så mycket. Våran tid rinner iväg snabbt. Man kan säga en sak, Pernilla. För den här känslan finns ju, som du beskrivit, Tingsryd. Och som har beskrivit i Danmark, att folk känner den här och fotbollsklubben. Men Pernilla, samtidigt finns det ju en utveckling som går mot den, nämligen hur folks ekonomi är. Vi pratar om identitet med där man betalar skatt och där man, men man tjänar ju sitt uppehåll där man bor längre. Nej, i mycket stor utsträckning tjänar man ju nu sitt uppehåll i någon annan kommun, eller i flera kommuner är det ju så, absolut. Men det kanske är så här också att nu pratade vi här om slå samman eller inte. Vi kanske snarare ska prata om vilka frågor på vilka nivåer. Det kanske krävs ökad kommunal samverkan i ett antal frågor. Vi har sett några av de exempel, du listade några. Det kanske är liksom fokus snarare på det som vi bör ta den här frågan vidare. Okej, det där lät så himla klokt. Och med tanke på tiden så tycker vi avslutar med det. Tack så mycket för att ni kom. Stor applåd till er som var med.